Tjena! Bindhörnan igen. Och som ni har längtat efter det här. Det här. Streamer! Det är streamerdags. Vi ska just idag välja att köra en sonker. Så att den... vi drar igång bara. Vi kör nu. Krok i städet har vi slängt dit. Det är en Arex NS-122. Klockren streamerkrok i mitt tycke för många streamer och även saltvatten, fisk, räkor och så vidare. Här har jag valt storlek 4. Det går att använda givetvis både mindre och större. Tråd 6-0 när det är lite större flugor. Och jag har valt tråden brun. Jag fäster upp den lite här framme vid krokögat. Klipper av. Smack. Sen oftast i flugor så har jag lite förtyngning i någon form i streamervarianterna. Här har jag valt att sätta en skalle framför. Nu ska jag visa hur man gör när man sätter lite förtyngning under bara. Så att jag tar en liten bit blytråd. Bara en kort bit så här. Jag vill bara köra några varv. Ungefär i mitten, inte mitten på kroken. Lite i framkant på att ändå i mitten på den så att säga då. Jag ska visa här lite nu för det syns dåligt när man håller på och snurrar. Man kör några varv med den här bara för att få lite förtyngning. För materialen som vi bygger med nu, det, när de suger till sig vatten sen så sjunker det givetvis. Men i övrigt så väger de inte så mycket. Och de är lite bulkiga. Så för att få ner det lite lättare om man inte fiskar med en vrålsjunklina så är det lättare att göra så här. Kommer med tråden fram till början på blyvarvarna. Tar jag ett varv. Långt varv då. Och lägger några varv bakom. Sen tar jag mitt favoritlim. Zapp. Gör en liten dropp uppe på. Bara för då vet jag att jag fixerar fast den. Och sen så. Kommer jag gå med mina trådvarv. Lite sådär. Drar man för hårt den nu så drar man ner tråden i blyvarvarna. Så att jag kör lite löst. Ovanpå bara. Så jag börjar täcka upp det ganska. Behöver inte täcka det fullständigt helt då. Men lite grann. Sen går vi bak. Som vanligt, när man låter tråden hänga ner så det är alltid nästan en bra riktlinje att vara ungefär där hullingen är, som är den nu. Sen ska vi ha en liten undersvans, eller vad man ska säga. Lite glitter och flash som jag gillar. Ripple Eyes i koppar. Plockar jag ut bara några strån så här. De är ganska långa som de är så här då. Så att jag brukar ta och rycka av dem på hälften. Det blir inte klippet och det kan man göra om man vill. Men jag rycker av dem lite. Så jag får en bössig liten bunt så här. Viftar lite för jag slänger i papperskorgen med. Så att en bunt som är lite dryga 5 cm. Håller dem på mitten. Binder in här bak, längst bak. Smack. Och sen dubbelviker dem. Så jag viker det bakåt sen igen här de här fibrerna. Whoops. Och så lindar vi fast dem ovanpå där så att den nyper tag ordentligt där. Så har vi fått en liten understjärt här nu då. För nu ska vi ha den här sonkern. Jag ska göra min favoritfärg här nu då. Då har jag valt att göra en brun. Så att jag tar, de kommer i såna här sonkrar som är färdiga oftast. Och jag kommer klippa av en bit av den här nu då. Ungefär, ja, jag vet inte riktigt hur lång den är. Men den är nog ungefär 8 cm skulle jag tro. Sen så ska jag, som ni ser så är det ett slut där liksom på sonkern som är helt rak. Den kommer jag klippa lite spetsig nu här. Det är svårt att visa här för filmen men jag klipper en liten spets här. Jag håller i sonkern, klipper av. Så jag liksom taperar den så den blir lite spetsigare bakåt. Så nu när jag håller upp den så ser ni att den blir lite spetsigare. Det gör att du får en lite rörligare skärt. Den blir lite mindre material där bak då, så den rör sig schysst på skärten där. Nu ska vi binda in den. Vi måttar lite grann hur lång vi vill ha den. Så jag brukar alltid lägga lite så här emot det. Och sen kan man ju justera. Man kan göra den jättelång eller kortare. Men det jag tycker är lagom, det tar jag och så ställer jag upp håren så här. Där tycker jag den är lagom. Ställer jag fram håren så. Fuktar. Fingern. Dra de här hårna framåt, du ser, de stannar de lite där, det blir lättare för mig att binda in då. Lägger den här sonkerstripsen över, nyper tag här. Sen tar jag den här tråden och så gör jag ett par varv.
Och sen drar jag åt lite grann. Justerar lite så den hamnar rätt. Och så drar jag ett par varv till. Så sitter den där. Nu ska jag göra underkroppen. Och då viker man bort den här under tiden då. Den viker bakåt. Kör ett par varv framför. Liksom för att säkra upp där jag har fäst in den. Så här. Och sen så ska vi köra lite chenille. Och det här är långhårig chenille. Jag har klippt av en bit av denna. Nu valde jag en kopparsvart. Klippa av en bit så här. Oj. Och sen så fäster vi in den precis där bakom. Så där nyper vi fast den med tråden här. Med några varv och så lindar vi fast den framåt. Så sitter den gött där. Så lindar vi lite framåt. Precis framför blyt lite grann där. Och sen så tar vi den här då. Under tiden jag kommer hackla den här då, eller linda den framåt, så drar jag de här fibrerna bakåt där så man inte fastnar allt för många fibrer. Några kommer alltid fastna, men inte allt för många, utan så lindar man i jämna varv här. Så man gör sakta framåt så här. Eller om man vill göra det fort, det gör man som man vill. Och så drar man hela tiden upp fibrerna så man inte liksom... De vill gärna fastna lite runt kroken, men då kan man borsta till dem efter varje varv lite grann så här. Och så fortsätter vi linda. Den här färgen som jag gör nu då, koppar, brunt, orange. Orange kommer sen. Är ett riktigt hett tips för baltakfisken. En av absoluta favoritfärgerna. Mycket naturligt i det bruna här. Lite flash i kopparn. Och sen en liten huggpunkt i orange. Sällan det går fel kan jag säga. Så, har vi fäst upp det här nu. Nu ska vi gå fram med den här sonkevändan här nu som vi har då. Och för att inte binda ner allt flash så drar jag det lite. Vinklar upp så här så ser det. Splittar det lite grann där sonken kommer över. Dra lite åt varje sida så. Kan man blöta fingrarna lite. Och så drar det neråt. Så stannar den lite bättre där. Så. Går vi med tråden där vi slutade med chenillen. Viker fram den här. Man tar alltid en liten extra bit gör jag. För det är lättare liksom att kunna sträcka upp den här ordentligt då. Nyper tag med andra fingrarna här. Så tar jag bort lite hår här. Som blir lite över så att säga. Någon centimeter. Sträcker lite. Nyper fast med fingrarna. Går över med tråden. Ett par varv. Kolla så att allting ligger där det ska. Det gör det. Då kör jag ett par varv till. Lyfter upp den här. Kommer in med min sax. Klipper av den där. Perfekt. Får en liten sån här bit över. Och den ska jag visa vad jag ska göra med alldeles strax. Men först så ska vi nypa fast den här ordentligt. Det gör jag där. Och när man bundit in så det blir det som en liten klump som nu är på den här nu. Så tycker jag alltid det är en fördel att köra lite lim. Så vi kör lite zappergap igen. Den kan vi den biten. Säkrar upp den där så då vet jag att den liksom inte kommer släppa därifrån. Utan den nyper tag ordentligt. Så. Nu kommer vi till den här lilla biten som jag hade kvar här då. Den som jag klippte av där. Någon centimeter sonkestripp. Har man inget över så tar man och klipper sig en sån bit sonkestripp. Gör en dubbing loop. En liten grann så här. Den är säkert en 6, 7, 8 cm lång. Håller upp så här så ni ser det lite hyfsligt. Går fram med tråden. Sätter i min dubbing twister. Nyper i den här. Sen går jag och tar den här sonkebiten som jag hade kvar. Det är bara lite drygt en centimeter. Så här. Sätter den in i. Så jag fångar fibrerna här. Så här. Och så kommer jag klippa av här nu längs med här. Förhoppningsvis. Jo, det ska jag. Så sitter den fast så. Så fördelar jag ut den lite grann så här. Detta är för att skapa ett litet hackel framför det. Så, när den är utspritt lite där då. Så är den ungefär en 4-5 cm lång kanske. Och sen sätter vi snurr på det här. Håll fingren. Snurra den twistern. Så att det blir som en liten diskborste. Utav den här sonken som du har trätt in här. Sen tar jag min lilla borste. Man kan ta en nål med och gå in så borstar ut. Där man har fångat lite fibrerna.
Vi gör ett litet hackel här. Då fuktar jag oftast fingrarna, så drar jag lite bakåt, så ser ni att den stannar gärna där då lite. Det gör det lättare för mig att kunna hackla det här framför här nu då. Då kör jag på. Ett schysst hackel i täta varv framför här nu. Blir en fin övergång där och gömmer att jag band in sonkern och kinilen och alltihop här. Så där. Och så fäster vi upp den. Kanske. Jo, det gjorde vi. Med några varv säkrar vi upp så den stannar där. Klipper av resterna i dubbingtvisten där. Kan man se borst gå in med nål, eller så kör jag min lilla söta borste här. Borsta bort lite så det blir en schysst jämn övergång där. Och sen tar jag tråden och så lindar jag bak här. Lindar faktiskt lite över hacklet som jag gjort där. Det säkrar upp det schysst också. Så har jag då en 3-4 cm kvar här ungefär. Där jag ska bygga upp huvudet på sonken. Och vi börjar med det där orangea som jag pratade om innan. Huvudet bygger jag ut av Laserdub. Jag ska ha en liten orange hotspot-grej. Och så till själva huvudet ska jag ha en brun variant. Vi kör den orangea först. Det binds in i en liten dutt bara. Du ser lite jag tar här. Då drar man den så här. För att inte den ska vara så bösig. Så drar man den så man får fibrerna som ligger jäms med varandra här då. Så ser ni till slut att jag har fått en sträng som är så här. Den binder vi in på mitten ungefär. Här under. Whoops. Håll den med ena fingren så på mitten. Och så binder ni in den. Lägger några varv. Justerar så den ligger i mitten där då. Viker ni den över. Resterande den hade framåt. Och så gör ni ett par varv till. Då har vi en liten orange hotspot där. Och nu ska vi binda dit själva slutet på flygan och huvudet då. Och då tar vi den här laserdubben som jag hade, den är brunt. Och det är lite UV med sån här schysst glitter. Då tar en lite större bunt. Samma sak här nu då. Nu drar jag fibrerna jäms med varandra hela tiden så här. Så att man får inte en bösig boll utan man får lite jämnare här sen. Så kan man justera hur mycket man ska ha. Det lämnar sig med tiden. Jag vill ha en halv penntjocklek ungefär om man har en vanlig blyertspenna. Lite mycket nu så drar jag undan lite grann. Så. Och så börjar jag underkant. Lägger den där. Sprider den halvvägs över kroken. Håller fast med fingrarna. Går med ett par trådvarv. Och så har jag säkrat upp den där. Innan jag viker den över så flippar jag över flugan. Ser ni att det är på undersidan nu bara. Flippar över, gör ett varv till. Och sen ska jag ta nästa bunt då, som ska vara på ovandelen på flugan så att säga. Tar en ny bit sån här. Tuss, ludd. Så här. Och sen så drar vi den med så att vi strätar ut fibrerna lite grann. I den här bösiga, flashiga dubbingen. Den gillar vi, vet du. Det är ju jag förtjust i. Har ni förstått vid det laget. Lägger den. Sprider den lite över överdelen på kroken. Gör ett par varv. Smack. Kikar runt så vi får det schysst fördelat. Och det ser ut att vara. Viker då den här översta delen. Går ett halvt varv. Viker understa delen. Tar du med fingrarna och drar alltihopa bakåt. Och sen gör vi ett par stadiga varv framför här. Så. Och så ska vi avsluta flugan här innan vi borstar till skallen lite. Så då tar jag min whip finish. Som jag brukar göra. Och så gör jag en avslutningsknut där. Man kan även göra halvslag som vi har pratat om innan. Nu ser det basigt och dant ut. Kan göra så här bara så är ju flugan mer eller mindre färdig. Men jag är lite petig så då går man in med den här borsten som jag hade. En sån liten hemmagjord historia. Med lite velcro. Kardborre bara. Borstat i den här och så får man bort lite överflöd. Det drar man bort så här. Och så ska vi sätta ögon på flugan här nu. För just nu är den ju blind. Jag skrattar alltid min fru åt mig. Hon tycker det är jätteroligt att sätta ögon på grejerna och sånt här. Håller på och pilla. Men så är det. Det måste man ha. Det jag använder och alltid använder. Det är SEP där också. Fast det är deras gel.
Jag har testat massa olika varianter, men det ska vara sepgel när man fäster upp ögon på sånt här borstigt material tycker jag. Epoxy kan man också använda, absolut, men det är lite mäckigare. Sepgel, toppenbra. Jag kommer använda ögon och valt en färg som är lite orange, lite silver, svart. Storlek 5,1 mm. Runt omkring det kan man välja själv. Från 4 till 5, 6 mm är ganska lagom på de här storleken på flugorna då. Borsta till det materialet så det är lite snyggt bakåt. Kommer in med limmet här. Lite petigt det här, men jag ska försöka visa samtidigt. Lägger en liten dutt. Och den här dutten är hälften så stor som ögat är ungefär då. För när man trycker dit ögat som jag gör nu. Åh, det är lite skakigt med. Trycker dit. Kan med fördel ta baksidan på något. Jag tar min dubbingnål på baksidan. Trycker den lite emot den en stund. Det kommer bara göra så att du smetar ut limmet lite under ögat och den fäster ordentligt där. Sen vänder man på det, för det är jädrigt noga att de hamnar likt ögonen. Ta en liten dutt lim på nästa sida med. Kommer till med ögat där också, förhoppningsvis. Trycker den på uppsidan där. Innan man mosar till den riktigt så kan man vända och vrida lite, kika här. Ja, fan, det ser jämnt ut. Då kör vi på det. Och så trycker vi dit den där med. Om man mosar till den lite där så tar man med fingrarna. Trycker till lite extra så här som jag gör nu. Pam. Så har vi en styck riktig baltakdräpare färdig. Lite förtyngning under. Fördel fiskar man med sjunklinje eller intermediate så man får ner den lite grann. Det är lite bulkigt material som gör att man behöver hjälpen att få ner den. Så här ser den ut. Lite orange som jag band in där kommer lysa igenom gött sen när det blir blött. Flugan blir ungefär 10 cm färdig. Precis en lagom standard liten goding. Jag fiskar alltid från småttingar till på 4-5 cm ända upp till 20 cm flugor. Det kanske kommer senare i en binvideo. Lite articulated. Men här har ni lite kött för fisken i Baltak. Kör på det!